Det händer något märkligt i detta långa land. Något krypande och obehagligt som karies på en tand. De heliga principer varpå vi aldrig skulle rucka visar sig vila på en alltför tunn och instabil fallucka. Och smakade så kostade men ingen vill betala. Och skyddsnätets linor är för slippriga och hala. Man får väl acklimatisera sig för rätt Sverige i tiden. Plikten framför allt är mottot för frisk såväl som av liden. Men vem tog slanten som blev över nu när slanten skulle sänkas? Det kändes så bra i början men nu när det börjar tänkas. Säg då subventioner, farväl till allmän vård. Länge lever välfärden för det fåtal sommarråd, ja! Yeah! Förr så hade vi ryssen som ett hot mot ägarklassen. Nu har vi blott oss själva som får dra de tunga lassen. Mot en slags vision om hur kakan ska fördelas. Men det tycks det mesta käkats upp av privilegierad. Som köpt upp det gemensamma som styckats upp i bitar. Det som varit helt och vårt och vaktades av plitar. Som inte kunde vakta på goda plitars vis. Och lämna oss att sörja för en individuell spargris. Mer pengar att spendera på en kostnad som stiger. Allt för den sänkta skatten skull vi bockar snällt och niger. När allt sånt ut som varit vårt, hur ska det fungera? När utförsäljningen är klar, vad ska finansiera? Vård och omsorg, äldre vård, pensioner står alena. Att förvaltas ansvarsfullt med vinst i händerna på Carema. Vi har blivit rånade men ingen skrek polis. Vi har blivit rånade men på ett lagligt vis. Så slanten som skulle bli över finns nog ingenstans att skåda. Och är mer symptom på borgerlighetens privatiseringsklåda. Så hej då subventioner, farväl till allmän vård. Länge lever väl för den för ett fåtal sommarråd.